kommer jag ihåg på kameran. Inte? Nej, hur Fy vet fan, vad man illa. inte det då? Sluta! Lyckliga kissekatter. Sluta. Men vet vad du borde göra för projektarbetet? Nej. Du borde ju filma lite grann. Alltså bara så här kort. Sluta! Så här korta bitar. Och sådana här skillnader som du kan komma på. Alltså typ så här ett travlopp i Frankrike. Typ när någon åker en halvlopp och sådär. Och så lägger du in så här. Jag har typ en PowerPoint som redovisning. Det gjorde jag. Och så lägger jag in en kort film. Det gjorde jag också. Och så sen så har jag typ så här. Men en kort film. Här ska någon åka halv i Sverige. Så bara, Frankrike. Så någon typ lyfter tung så här hela. Eller med handen så här.